Hej, välkommen till Bilderbro. Nu packar jag upp vår mobil PA V8 från Adastra. Ruskigt världsklass PA som har inbyggd DVD. Så här är instruktionen. Man kan läsa dem. Rekommenderar att ladda den här PDF-filen från nätet till deras webbplats. Här står det är en ruskigt avancerad. Här ser du alla inställningar. Så väldigt lätt och användbar. Så har vi också till den här har vi själva sändaren. Så sändaren ser du här. Så den har en klipp som fästes till bältebyxor, fikor eller något sånt. Själva ingången som man såg till headset och ström på av volym. Så, ingen sladd som du ser. Den är mobilt, bärbar. Som du ser, det står på den professionellt. Det är faktiskt riktigt bra. Här har du den standard på av knapp. Väldigt, väldigt fint. Den här fjärrkontroll så kan du också stå med din headset på och kontrollera allt med din DVD. Den har standardbatterier som går att köpa i vilken butik som helst och en massvis programfunktioner. Lyft upp pappret. Så här har vi vår enhet. Så som du ser, rejäl, robust, hård plast inbyggd. Baksidan, DVD, basvolym, diskant, man har echo, DVD-volym, auxiliary. Så du kan koppla in till exempel TV eller data till och med. Sen finns det ström och mic-ingång, input, video-out och sen auxiliary in-out, två stycken. Det finns två antenn, massa fin finessa. Den väger 10 kilo i princip. Den är 50 watt. Fantastiskt snygg och fin enhet. Gå in på www.billebro.se så kan du kika på flera bilder och videos.